Hallå Dugman, kul här. Idag så sa jag The Forest och idag så har jag inte typ tränat på någonting eller ingenting. Nu ska vi spara. Först, det första vi gör. Och nu sover vi. Dag 1. Yes, vi har fått... Nej, fan. Åh. Herregud. Okej, vi går in i huset. Åh, shit. Okej, vi vet att det är blodigt. När man dör så vaknar man upp i denna i alla fall. Jag behöver någonting att dricka och äta. Gud vad lite det hjälpte. Men jag hittade lite dynamit i byn. Och här finns det ingenting som är farligt. Lovar. Där är repet. Men om vi går upp här så kommer vi spana vid byn ändå. Så det är ganska bra att bo vid byn. Faktiskt. Inte fuck this utan faktiskt. Kolla, man bara i byn. Och husen är bara rakt fram där. Så. Alltså förlåt för den här jävla tvn. Okej, vad ska vi bygga? Nu vet du, vi bygger den. Den bygger vi. Oh my god. Okej, det borde nog räcka, tror jag. Lägger vi den där så att vi får lite mat.